Hvis du önskar besöka europeiska länder med en flott krutstockskip MSC Aerobia så du får en pris $1000. Du besöker fler olika länder här i Europa. Krutstockskip är mycket ny och elegant och med smug design. Priset till 2 människor all inclusive. Och det krutstocktreis du upplevde Hamburg, Tyskland, en dag på skipet, Rotterdam, Holland, Zeeburg, Belgien, Le Havre, Frankrike, Southampton, Storbritannien, en dag på skipet och tillbaka till Tyskland. På krutstock du har alltid oförglömliga aktivitet. Här du ser pris på invändig kajut, du ser pris på kajut med vinduer, balkon och suite. På krutstock alltid du har aktivitet, du har alltid leva du spisar i restaurang, du spisar i buffet, du svim i varmbassäng och spelar fotboll. Barn har 4D games och massa mer. Vi väntar på krutstock till Aerobia. Hvis du vill gärna lära mer om krutstock, där är min profil, kom och tryck på min hemsida. Vi ses där!